Ja, vi jobbar på ett lite speciellt ämne här som jag har kallat för klockebruk. Klocka, alltså en sån klockeskiva. Det kan ju vara grej att bruka till bruk, för de klockan är ju delt in i det är samma 60 delar. Det är ju en cirkel. Alltså, jag har 12 här uppe då. 6 här nere. 3 där. 9. Och så delas då hver av de här delarna då i 3 igen. Här en där, två där, fyra, fem, sex, sju, åtta, och vi till nio, tio och elva. Och hver av de delarna igen kan då delas i fem. Jag ska inte göra det här. Jag vill visa att 12 timmar på klockan, och de gör att klockan kan delas in i 12 delar. Så. Det är lite sån dålig tagning. Så på hver av de här då, så det är 5 minuter mellan hver av de där. Eller också 5 sekunder, hvis vi väljer att se det sånn. Så hela klockan består av 60 delar. Hvis vi brukar minut. Tolvdelar hvis vi bruker timer. Så man kan da lage oppgaver og spørsmål om det her. For eksempel, hvor stor brøkdel av en time er 30 minutter.